3117 eller 3116. Du har funktionen y är lika med, jag ska skriva det. Y är lika med x upphöjt till 2, så där med 8x är där med 13. Bestäm nullställen till y prim, så vi måste ha y prim först. Så har vi 2x så där med 8. Så har vi 2x så där med 8 är lika med 0. Och där har vi båda led med 8. Så är 0. Så har vi 2x är lika med 8. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så har vi x är lika med 4. Okej. Okay. Vilka tecken har y till vänster om nollställe? Okej. Okay. Ska vi titta på först. Vi tar tabellen och då x. Och sen har vi f prim x. Sen har vi f av x. Jag gör så här. Är en bok gör de inte så, men jag gör det. Så har vi 4 där. Och det är det 0. Så säger vi f av 4. F av 4. När x är 4 så har vi 4 upphöjt till 2. Så tar vi med 8x. 8 multiplicerar med 2. Och där med 13. Så har jag 16 minus 16 plus 13. Då är det bara 13 här. Jag tror jag kan svara på de några frågorna nu. A är lika med. X är lika med 4. Så. A. Nollställen. Ja, X är lika med 4. Ange extrempunktens koordinater. Så har vi 4 och 13. C. Vilka tecken har y prim till vänster om nollställen ska vi prova. Så x är lika med 1 till exempel. Så har vi y prim är lika med 2 gånger 1 multiplicerar med 1 så tar jag med 8. Det är mindre än 0. Det är negativ. Så skriver jag negativ där. Y prim, nej, x är lika med 5 till exempel. Så y prim är lika med 2 multiplicerar med 5. Minus 8 är större än 0. Så det är plus där. Det betyder det ser ut så här. Så vad är det här nu då? Minimi. Minimi. Och fråga i C. Vilka tecken har y prim till vänster om nollställe? Det är negativ. D. Vilka tecken har y prim till höger? Det är positiv. E. Är extrempunkten en maximi eller minimi? Det har vi skrivit minimi. Punkt. Ni kan se här också. Vårt A är positiv så kan man se där också. Men det är jätteviktigt att ni måste lära er den här tabellen och schemat här så att ni kommer att lära er mycket om hur man hanterar när man ska sketcha grafer till exempel. Mm.